Eystein Simonsen, du hever korskjennet ved du i Frankrike i samband med French Throwdown. Kan du grønne sin fra hva det er for en kapping? Ja, det en crossfit-kapping som vi helt enn kvart år heter 2004 halvt av det. 12 år siden det begynte av, men vegna korona så var det ærligst 2 år. Og det har vokset seg til en av de største kappingene i Europa, jeg vil si. Så CrossFit tog sig upp i USA, här är det väl större, men Europa, det växer mer och mer och det är flera toppatleter är ur Europa. Sånt. Ja, så det är en kapping som är, jag tror att det är, och det är 2 workouts kvar där. Det vill säga att kanske en förmiddag och en eftermiddag, tror jag det, och samma lejer där och så sånt där. Är man så häppen att man är i mitt läge över så släpper man att göra ena sätt. Jag vet inte hur häppen man är ta, men det är sådär nog. Men, och så släpper man då i finalen. Och det släpper jag så och gör. Ja. En kapping i CrossFit, hur ska man fyra sig? Du nämner 2 workouts per dag och hur gång tar du på? Ja, alltså grundhuggskönen vid CrossFit är att männa kroppen, alltså det som man kan vänja, det männer man i tog i alla tygna och så är det inte att finna den tjotaste, inte heller att finna den som är bara mest uthaltande eller näka, men det är en blandning. Alltså man kan inte sammanlöka när vi tar i vad smådrager. Jag vet inte om du minns det, bilkost. Vi spalte bilkost. Så har man en bil som har, jag vet inte, 100 hästar. Hvis hin så har en som har 45 hästar, ja, men så vann jag att tog. Ja. Så minns det att jag är som underhäst kvärt motiverat den bästa bilen. Så tog öll kostnader leida jag borde och så gav jag ett stil till den som var tjotast och så 2 stil till den nästa och så gör det. Och så fick jag något snitt av öllon och så också säger okej, det här är så den bästa bilen. Han är kanske inte tjotast, han är inte den största motor, men jag något snitt så är han bästa. Och det är samma vid CrossFit, att jag något snitt så röjner man att finna den som är bäst. Styrke, tjotläga, uthaltande. Det är alltså 20 parametrar om man säger alltså. Han som fann grundläge CrossFit är en som heter Greg Glassman. Han kallade det för cardiovascular respiratory endurance, det vill säga uthaltande vid ilt, här du brukar ilt, det vill säga en nog så lav intensitet men långre uthaltande, det vill säga förskunna ett vödda träste, det vill säga hvis jag ska skotta en mjölvägt eller beinbåtsa en mjölvägt gus ofta klarhet. Ja. Det handlar inte gus om maximal vägtna, men gus ofta klarhet till dem sätt att backskotta 5 kilo eller ett annat. Och så är det styrke, bär maximala styrke och kjöldstyrke och mobilitet eller lilighet, det är sin ett parameter som ska till, kjöldläge, power, koordination, att du har sett att rörsel samman, balansa och så är det nävlig. Så allt det här touch-parametrarna skulle gärna testas i vårt här 6 workouts som är i ett vikskift. Och vi fyllde sig ta emot touch-parametrarna och ta emot workouts som du har checkat och så blev det att han tre bästa i kappingen vann en bronsmedalj. Gosse nöktör är det vi i Tärslid? Jag är i öjlande nöktör. Jag har varit ute vid Skia i 6 eller 5 år ute vid Skia och så har jag tränat upp det nu. Så jag visste inte ordentligt kvart skulle vänta, men jag har varit till en kapping i Grekland för 6 år så igen och ta fick jag delt 3 plus men fick 4 plus till han som eller Stevie han har vunnit en workout mer än jag har. Så jag visste gos min Jan alltså ute runt om i Europa hade utvecklat sig om det hade blivit stärskare och så vidare. Men vi är klara i akkurat att kvalificera mig. Det var Tuccio som kom att kvalificera sig. Jag kom in som en Nuccio. Så jag också säger att hvis jag är väl känd i Atta så är det glädjor. Men som vikskifterlaj så
så sa jag att alltså jag vann en workout och men ända i ungar att så näkrare och blev mer tror ju fuja 2 så jag la alla tog vi och i och mina och i mina och ta ja ta i raska men det är snö jag glad för det. Tjuv att jag tjuv att hem blå på tonna att ändå bunden mer tjuna sluga capping att färra ut mer capping att det är ju så helt ung mer. Nei, pen måtte jeg si på at jeg er gammel. nei, tvart. Jeg føler meg ikke gammel, jeg 6'4", men jeg vil si at jeg bedre 4 enn da jeg var. Da jeg var teenager, kanskje. Jeg ikke lukket skjøter, og klarer ikke, kanskje ikke at renner lukket lunsje, men altså, styrkemessig og koordinasjonsmessig, så jeg enn bedre 4. Men jo, at jeg ble på tannet at för att kappas mer, det har vi så absolut. Men som vi tar sig vi hinner, alltså man möter Öron Masters atleter som dieter crossfit mål så pratar vi och tar snacka om att ja, hur som läggs kan man träna till, tycker alltså kroppen han fer, alltså eller harsh för kroppen att täcka så ryggskiftet, alltså jag följer shortly ända till kommer 4 minuter men när vi kan så ja. Så alltså det som vi snackar om, det är kanske tvärkappningar om året, hackstrutchar. Och så är det välja ta rött då. Och till dömes French Throwdown, det är den största i Europa för mastersatleter, går det. Tär som var vi, tär var och tär som Eisen var då. Alltså som är i toppen i Europa. Och så är det era kappingar man kan färra till, men det som är begynt att spela i tanken om till att färra till Miami nästa år i januari. Så det går så att pröva att kvalificera med vilken klar det är till en kappning som heter Waterpalooza, som är en fitnessfestival, och kallar det där, att det är folk eller festlig i Miami och mörst. Så och jag har ju ofta hukt och i sjöngarsbjett, då har jag följt via YouTube och hade varit sent, och det ser öjliga tilltalande ut, så det dorst släpp allt över till men till Miami, men ja, så visst man ska börja vi så mamma nog ha sponsorer ett annat, och det också jag går se affären. Du är så väl till några kappingar nu, eller jag tror att det är en ny och sexa sen värsta till en kapping, och CrossFit som höllt i följande till och en utrotter som är över fram. Ja, det är det. Alltså, vi har en box som det är CrossFit-målet, eller en vändning av mysta. Det är två möjer, ligger ute i Slattande skott, och det är en utnärbyggning och en gång med garage. Det är bilvärsta år, så det är till akkurat här som det ska vara. Vi larma och släppa väkten ner i golvet och försäljsare. Så det är öjla rått, men samstundet så har vi den god hygien och så är det av Eson och allt sådär, ja. Det ska läsen till. Och ja, det är i Växtre, helt säkert. Och det ståttliga vet du är att det är folk ur ödeln alldeles. Som jag skriver är att CrossFit är för ödel, men som tror att det var gärna. Och det är en av dem som tror att det var gärna, tror jag. Att om man förnämmer att man är välvig, så får man hoa kappast. Och det har vi så hot till, men till dömes i halvdelt den äldste limerjåken är ett lutfett i över halvfjärsar. Och det ger alltså, vi ser lite, jag ska säga 100-30 kilo, så är så lite att det är ganska 30 kilo eller ett eller annat. Och relativt så ger vi akkurat det samma arbete. Jag orskar göra mer, men alltså, vi ser väl 30 år yngre, så har jag ganska orskar. Jag slår på mer, men det ska man nästan också om tar man. Han blir äldre, man är inte ivertränare. Jag vet, kvill inte lycka kött som det är ung. Flera det är välja ganska räckvink eller väktlätting och sådana här utrotter. Framont, vi här är en kappningar miljö. Och jag mötte CrossFit själv i Nyrre, där jag bor i Danmark. Och här är ett enormt kappningar miljö. Alltså, hvis man atler seg kappa, så har vi talent, og så har man bruk for sånne miljøer. Og det er min altså, jeg håper at vi får et sånne kappinger miljø oppe sant. Det skulle se om det ikke kappas bedre møter det, sånn gamle mannen som er. Det må jeg gjerne heve jævnaldere kappas vi.
Så du som en av forsprakeren for CrossFit vågner til at det er ganske mer limerig for meg, og ganske er det andre feller som stinger opp i disse landene? Ångat bedre enn at det har vært go-capping. Det som lykkes mest CrossFit i førgen til vi er nok power i Klaksvik. De har øyne av funksjonelle røsler, men de kalles ikke CrossFit, og de gjør ikke reindyrka CrossFit helt her. Men de bruker kettlebells og så videre. Ja, og det er vel stått til at de tid stiger til at ok, nå vil jeg gjøre CrossFit, og de har kappingen opp for mye, tog at, ja, kapping fremmer alltid nekker godt. Selv om det kan skal fremme stressreisende, men... det är lite sporten och öllarna går upp. Så hör man att här norr och så att i havn och kanske Sorengar kommer på banan och här västre är det då. Alltså är det själva mogen går och tar väl inte möjligt att vända överhuvud näka som helst. Ta över omgår men nu är det långa tvärvändningar med stöjer och måa ett löm. Så, så det är alltså fitnesskulturen han är av uppe ett öre i förrigan. Och hej det som kommer till CrossFit så är det fantastiskt. Eystein Simonsen, tusen takk for sammen. Sjål takk.